Lena Becker som kommer att tala om The Royal Foundation for Peace. Ett viktigt ämne i dessa tider, och vi ska lyssna till vad Lena har att anföra till detta. Och därefter så avslutar vi med en genomgång från Anders sida, Anders Haglund, som ju har varit hos oss vid ett flertal tidigare tillfällen. Och ett inslag som jag vet att många av er tycker är trevligt och som ni gärna följer med stort intresse. Men jag lämnar ordet till dig, Lena. Hjärtligt välkommen. Varsågod. Stort tack. Jättekul att få vara här idag. Och nu, Ulf, vi har pratat om det här i flera år. Jag kommer bland annat ifrån sista uppdraget jag hade var i regeringen. Jag var chef för Kronofogdemyndigheten och konkurstillsynen. Så jag vet vad som händer när det går åt problemen. Jag höll bland annat Saab-konkursen, Sveriges största konkurs genom tiderna. Och sedan så har jag varit daytrader och varit mycket i finanssektorn i hela mitt liv på Handelsbanken som bankdirektör och allting. Så att jag är jätteglad för att vara här idag. Jag förstår att ni sitter här och håller på spänn på vad det är som händer i världen. För att faktum är att det är riktigt, riktigt oroligt. Och ingen vet egentligen på vad som kommer skall geopolitiskt och vad vi kommer att vara 5 år från nu. Men en sak är säker, världen kommer inte att vara sig lik igen. Jag vill berätta lite om hur vi bildades i The Royal Foundation for Peace. 7 år sedan så började pratas mellan olika kungahus i världen att världen var orolig. Detta är 7 år sedan. Och då så diskuterades det om inte vi skulle skapa en organisation som jobbar med diplomacy inom olika världar, där vi kan göra business tillsammans och där vi kan samverka oavsett vilken religion eller kultur som man kommer ifrån. Sedan 2 år tillbaka så kommer ni ihåg när Ryssland invaderade Ukraina. Det var startskottet för oss. Vi vaknade 5 på morgonen att Ukrainas regering ringde oss och sa att Ryssland håller på att invadera vårt land. Och man trodde ju inte att Europa skulle vara i krig igen. Så det var så håret reste sig. Och det var faktiskt Kosovos regering som ringde och sa att vi vet vad som sker. Och vi vet om alla våldtäkter och vi vet om alla mord. För de gjorde det på oss. Och det kommer att ske även i Ukraina. Så vi gick in och hjälpte till att hjälpa Ukraina redan från första timmen av invasionen. Men samtidigt så började jag ringa upp de olika kungahusen och så sa jag, men vad hände med det här ni skulle bilda? Ni skulle bilda någonting som skulle hjälpa världen till någonting bättre. Och då körde vi igång startskottet i världen på det vi håller på med. Och det vi gör då det är att vi jobbar globalt i olika delar av världen och vi hjälper då regeringar, kungahus. Vi hjälper investerare och vi hjälper företagare att bygga broar helt enkelt för fred och för hållbarhet och för tillväxt. Jag satt ju precis nu, jag hade en vän upp hit som kom ifrån Bahre, ifrån Gulfstaterna. Och jag har hela morgonen suttit med Indiens regering och åker dit om 1,5 vecka. Och det vi sitter nu och det tittar på hur kan vi på olika sätt påverka någonting i det här kaoset som sker till att göra någonting bra. Och då pratar vi om teknologi, företagande, vi pratar om tillväxt och vi pratar om hållbarhet. Vi tycker hos oss att världen tänker lite för kortsiktigt. Och vi tänker så här, hur kan vi bidra till att saker och ting ska finnas under en lång tid? Så att det är det vi håller på med. Vi jobbar i hela Europa och vi jobbar även i Gulfstaterna. Vi sitter nu och diskuterar om eventuellt att skapa en fond i UAE och i Saudiarabien. Och eventuellt kommer vi då att lansera den så att den även stöttar svenska innovativa idéer. Jag åker till Indien om 1,5 vecka och då skriver jag avtal med Indiens regering. Och vi har med oss en svensk delegation till Indien och då pratar vi om high tech och sådana här saker. Och vi har även redan planerat datumet när Indien kommer till Sverige. För vi tror att det är bra om vi kan bygga alla världar. Och jag berättade just nu för min vän härifrån Bahre att jag hade Gulfstaternas chefer Visa och Mastercard här för 2 månader sedan. Och så sa hon, jag är lite orolig, sa hon, därför att vi är ju ett av världens största företag. Men nu tror vi att Indien kommer att ta över
allting med sin fintech och sin teknologi. Och jag var ju lite naiv så jag sa nej, det tror jag inte, sa Jara. De har någon lång väg att vandra. Det går inte så fort. Och i morse i nyheterna så tog de överallt. Så här fortgår det. De här länderna, de hoppar över alla misstag vi har gjort. Och så åker de rakt in i framtiden. Jag var också i Emirates för 3 år sedan. Då hade de redan landat på månen. Och nu håller de på att planera de första bostäderna. Man kan köpa en bostad och få bo på månen om man vill. Och de kommer att göra det. Ja, det låter väldigt, väldigt spartanskt. Men de gör det här alltså. Indien åkte ju upp i rymden till den lägsta kostnaden som någonsin har skett. De bryter ny mark och de hittar nya lösningar. Så att, med det så vill jag säga att det är lite det vi håller på med då. Att vi tittar ju på hur man kan jobba med de här frågorna. Och vi hjälper till. Vi tyckte ju då redan när vi bildades att världen var för orolig. Och det är klart, det finns ju investeringsmöjligheter i de delar av världen. Men vi tror att i långa loppet så finns det bara förlorare när företag går i konkurs. Och när marknader faller. Så därför kände vi att om vi kan hjälpa till att bygga de här broarna, om vi kan hjälpa till att stödja på olika sätt den finansiella sektorn och företagarna, då kommer det att kunna påverka en god väg. Vad vi också gör, det är att vi har börjat att göra saker och ting in-house. För jag tänkte så här att om man håller på med såna här saker så måste man även göra goda saker. Så att vi har bildat vårt eget champagnemärke, vilket är kanske lite annorlunda. Men vi håller på och vi har klart vår logga och alltihopa, så vi åker ner till Champagnedalen i slutet av april. Och då kommer vi göra en blind tasting, alltså människor kommer få sitta och testa olika champagner. Och så kommer de få välja ut vilken som kommer att bli The Royal Foundation for Peace-champagnen i världen. Och sen får de med sig champagner hem också. Men vi tycker om att göra saker och ting annorlunda. Så att 20% av vinsten av all champagne kommer att gå till humanitarian. För vi tror hos oss att det går att tjäna pengar men samtidigt kunna göra goda saker på en och samma gång. Så det blir den enda champagnen i världen som har kombinationen att du kan bidra, förutom att man kanske blir glad, men man kan bidra till någonting gott också till de som har det svårare i samhället och göra goda saker. Så det håller vi på med. I övrigt så håller vi på och planerar, som vi säger, Indien. Det kommer att bli jättestarkt. Indien kommer att komma. Det kommer att ta över stora delar av världen. Modis ambition är att det här kommer att bli nummer ett. Speciellt nu när Kina har stora problem. Och Europa, ja, vi har ju ingen så stark tillväxt just nu. Och sen har vi ett val i USA där med all sannolikhet Trump kommer att vinna. Ja, jag håller med. Men det är faktum och det kommer ju påverka geopolitik, säkerhet, tillväxt, allting i våra delar av världen. Så att Indien är just nu, de hade 7% i tillväxt och vi ligger väl på, ja, har vi 0,5% eller något sånt där ifall vi lyckas med det. Så att just nu så känns det som att vi måste vara ödmjuka. Jag kan tala om för er när det gäller just Indien. Indien är jätteaktiva i Storbritannien, men ni kommer ju ihåg att Indien en gång var en koloni. Nu står England på knäna och ber Indien om hjälp. Så Indien investerar för fullt i hela Storbritannien. De är den största investerarna redan i USA och i Florida. De köper allt och går in i allting. Och nu bygger vi broarna även för Norden då. Så att hela den här geopolitiken och det som har hänt då med invasionen i Ukraina, som var faktiskt en rest av skottet i Sarajevo, första världskriget, som startade andra världskriget och som nu är grunden till Hamas och Israel, konflikten i Gulfstaterna. Och vad kommer näst? Det är ju svårt för oss allihopa att säga. Men hela här geopolitiken, den håller på att ändras nu och vi är involverade i allra högsta grad i det som sker. Så jag tänker faktiskt, nu har jag presenterat lite kort om vad vi håller på med. Vi är helt unika och det finns ingenting som oss i världen. Men vi har bestämt att vi kommer att bidra med goda saker i världen och det är vi på god väg att göra också. Vi håller på redan för fullt med de frågorna. Så jag tänkte faktiskt öppna upp för lite frågor och funderingar. Är det någon som har det till oss? Ja, Ulf.
Vänta ett tag så kommer jag med mikrofonen, Ulf. Ja. Tack så mycket. Väldigt intressant. Jag tänkte om du kan berätta lite mer om vad ni kommer göra nere i Indien nu. Du pratade om Bangalore. Ja, när jag började prata med Indien så sa jag det. Jag har ju känt dem så många, många år. Var ska vi åka någonstans? För att de känner ju landet bäst. Det är ju bara 1,6 miljarder invånare, så det är lite stort. Och man måste ju ändå ödmjukt tänka att det här fixar vi ju inte på en dag och på en resa. Utan man måste ta landet bit för bit. Så ni vet ju Silicon Valley som bildades en gång i USA. Det finns ju ingen som pratar om Silicon Valley längre. Den nya Silicon Valley bildas i Bangalore i Indien. Och det är dit vi kommer att åka. Det är alltså high-tech-mässat hubben för hela världen. Det är där man gör all gaming, high-tech, fintech, allting i världen koncentreras. Och denna delstat har bara 65 miljoner invånare. Så vi tycker att det räcker. Och vi kommer att träffa deras regering. Vi kommer att träffa Maharajan, deras kungahus, som var kungahus i 800 år. De avträdde 1950, men de har väldigt mycket stor makt. Och de investerar jättemycket i teknologi. Och så kommer vi träffa riksdagen, och så kommer vi träffa investerare, och så kommer vi träffa företagare. Vårt syfte är ju att vi ska få företagarna att väcka intresse för det som sker i Sverige också. Hur kan man stödja era tankar och idéer och er väg framåt? Kan man bli medlem? Kan man köpa lott? Eller hur finansierar ni er verksamhet? Ja, nu börjar vi ju få många som vill vara med och stödja det här. Därför att folk är oroliga. Och vi märker ju att alla är oroliga. Det kvittar vem du är idag. Så går vi bär en oro inom oss. Och vi tänker på barn och barnbarn också. Det finns mycket oro överallt i världen. Så att det går absolut att stödja oss. Vi har ju börjat få patrons, alltså sponsorer som kommer till oss också och vill vara en del av det här. Och sedan så kan man även bli medlem hos oss också om man skulle vilja vara det. Och sen kan man även få följa med på våra delegationer. Det blev ju, när vi gick ut och sa det här om Indien, för det är den första officiella resan vi gör, då blev det ju ramaskri. De har ju till och med ringt ifrån näringsdepartementet och frågat om de får följa med nästa gång. Så det får ni gärna göra. Men vi vill ju här se verkstad. Vi vill ju inte bara se att man åker iväg och dricker kaffe. Vi vill ju se att det här verkligen bidrar till någonting också. Vi är väldigt resultatorienterade i det vi håller på med. Vi vill se att det leder till någonting. Och sedan har vi tänkt oss nästa resa. Vi har fått förfrågan redan att åka till UAE, Förenade Arabemiraten, och även till Saudiarabien. Många är nyfiken på Neom. Det är den nya staden med högteknologi som bildas i världen. Och det blir den första net zero-staden i världen. Ja, tack för det. Har vi några? Ja, vi har en fråga här. Ett ögonblick. Jag kan ju inte låta bli att tänka på att en del av de här sheikernas, staterna där, kanske inte står direkt för demokratins vagga, om jag uttrycker mig på det sättet. Och hur det liksom persade in i hela perspektivet på det här. Ja, det här är jätteintressant. Jag har ju känt guldstaterna i 20 år. Och det var ju mycket värre förr, kan jag säga. Så att under för 20 år sedan så bildade vi i Norden tillsammans med deras ambassadör Naisha Al-Kassimi en organisation här i Norden med säte i Stockholm där vi jobbar med women empowerment. Och alla sa till mig i Sverige, snälla, har ingenting med de här människorna att göra. Därför de är ingen demokratier. Och då så sa jag till dem, men om inte vi gör det här, vad kommer att hända då? Liksom. Det finns ju två vägar. Entra så är man med och påverkar, eller så sitter man lam på bara klagar. Och då började vi att påverka med demokrati och mänskliga rättigheter och women empowerment. Och women empowerment, då vill jag berätta en sak för er. Det finns tre länder i världen där män och kvinnor tjänar lika i lön. Vilka tre länder är det? Nej, nästan. Det finns tre länder: Island, Rwanda och UAE. Rwanda, Island och Förenade Arabemiraten, de tjänar mer, eller tjänar lika mycket män och kvinnor. Så att på något vis, vad jag vill säga med det är att de är inte perfekta. Det finns jättemycket att göra i mänskliga rättigheter i alla de här länderna. Men de bygger ett nytt land där de ligger före oss i vissa delar och efter oss i andra delar. Men hur stor skillnad är det mellan kvinnor och mäns löner i Sverige? Och vi håller på i 100 år. Ja. Så jag tycker det är bra att
och skaka om huvudet lite grann i de här frågorna. Och jag tror inte vi kommer komma kapp de närmaste 50 åren i alla fall. Nej. Så är det. Ja. Ja. Ulf har en fråga till, säger jag. Mm. Om man nu vill följa med på de här resorna, hur gör man då exempelvis? Kontaktar dig. Kan kontakta mig? Ja, kontaktar Ulf. Ni får jättegärna gå in på vår hemsida också. För jag tänker mig den här champagneresan kan jag tänka mig att vissa vill åka med på. Det tror jag att alla vill följa med på. Och du vet att när vi började prata om det här med champagne, vi sa så här, ja visst man kan tycka att vi ska inte hålla på med alkohol och sånt där. Men vi har ju bestämt oss att vi måste få folk att kunna vara normala, liksom, oavsett vem du är. Vi bryr oss inte om det här utan vi behöver slappna av, sitta runt ett bord och ha trevligt. Och ifrån det börjar vi ju prata med varandra. Och vad är då bättre än champagne? Och en av mina bästa vänner, han är ägare av ett champagnehus. Och han har sagt till mig att jag har bara en dröm kvar i livet och det är att bilda The Royal Foundation for Peace Champagne tillsammans med dig. Så nu gör vi det. Och vill ni följa med på delegationen till Champagne? Absolut. För det ni kommer att göra, ni kommer att påverka historien. Och sen så får man med sig 4 champagneflaskor hem. Och sedan så kommer vi åka tillbaka i augusti och då får man hämta sin champagne eller så får man åka, få den hemlevererad. Men sen har vi gjort en sak till. Tillsammans med en amerikansk delegation, det är 10 människor från USA och så blir 20 från oss, så åker vi till skörden i september i Champagnedalen. Och då får vi vara med och plocka 7 druvorna till nästa champagne, nästa års champagne. För vi tror att man måste vara engagerad i de här frågorna. Och det är ju likadant när vi då gör vinsten av champagne. Att de projekt vi gör i, det är ingenting som ska vara när man skickar in en julgåva i december. Som 99% av företagen gör. Utan det måste ju vara någonting man är med och känner och får vara delaktig i om man verkligen vill. Och ser att pengarna går in. Vi har också bestämt att vi kommer inte att samarbeta med någon organisation i våran humanitarian. Därför vi vet normalt att 90% går till korruption och det godtar inte vi. Vi accepterar inte sådana saker. Utan vi ska vara där själv och se att hjälpen går fram. Jag är lite tuff av mig men så är det bara. Ja. Det är det fördel med att vara chef för Kronofogden, då får man vara tuff. Ja, mycket intressanta saker som är sagt, kloka saker som är sagt. Och inte minst så har du gett bland annat mig själv en fråga som jag kommer att använda när jag ska skoja till med folk. Men i varje fall se hur medvetna folk är, och det är den här frågan om lönerna. Ja. Det är en bra quizfråga att ta med sig. Det blir tyst när jag säger det här. Då blir det dryptyst och säger de, oj, så. Ja. Ja, stort tack. Tack så mycket. Lycka till. Tack för att du kom hit, Lena. Anders,